Hej och välkommen till min kanal på nätet. Och så ska det handla om bränsletillsatser som säljs för miljontals kronor, men gör de någon nytta? Nej, tveksamt. Det kan till och med vara så att de gör mer skada än nytta och kostar oss en massa onödiga pengar. Nu kollar vi det här programmet. I Sverige köper vi olika bensintillsatser för hundratals miljoner kronor per år. Vi häller blyersättning, K-sprit och andra produkter i tanken, många gånger helt i onödan. Ja, min bil är så gammal så att jag måste ha blyersättning i, annars kommer inte min motor att hålla i särskilt många mil till. Ja, jag provar den här tillsatsen någon gång då när jag tror att jag har fått fukt i bränslesystemet eller i tanken. Jo, jag häller alltid i K-sprit på vintern för att vara säker. Allting kan man sälja med mördande reklam. Kom och köp konserverad gröt. Allting går att svälja med mördande reklam. Även lagom söt konserverad gröt. Ja, det finns alla möjliga medel mot diverse bilkrämpor. Frågan är vad bilen egentligen behöver och om produkterna håller vad de lovar. Vi lämnar K-spriten och blyersättningen åt sidan och kollar på bensintillsatser som man köper dyrt, cirka 500 kronor för en liter, och som bland annat lovar att smörja, rengöra, höja oktanhalten och minska bränsleförbrukningen. Det är svårt att påstå att de fungerar därför att det enda funktionen de har är att höja bensinpriset med 20 öre till 2 kronor liter beroende på vilket utav fabrikaten man använder sig utav. Allting kan man sälja med mördande reklam. Kom och köp konserverad gröt. Kurt Hedlund är pensionär men arbetade tidigare 45 år i bensinbolagsbranschen hos dåvarande OK Petroleum, nuvarande Prim. För cirka 5 år sedan gjorde de där en omfattande test som aldrig publicerades på 14 tillsatser som fortfarande finns ute i våra butiker och på våra verkstäder. Resultatet visade att de inte alls håller det som reklamen säger om dessa produkter. När det står att de minskar bränsleförbrukningen med 10% och höjer motorns effekt med 10% och massa sånt här. Det är klart att man faller för detta. Men kan det inte vara så då? Att det... Nej, det kan inte vara så. Man kan inte höja motoreffekten med 10% genom att hälla i några centiliter av en produkt som mest innehåller lacknafta. Även motormännen har länge varit kritiska till den här typen av tillsatser. Ja, vi har ju sedan flera år tillbaka i tiden tillskrivit samtliga oljebolag och begärt utav dem att de ska se till att såna här produkter rensas bort ifrån hyllorna. Men tyvärr så finns det väldigt mycket sånt kvar fortfarande och vi tycker att det är i de allra flesta fall helt onödigt att hälla i tanken. Vi rekommenderar inte extra tillsatser. Vi har redan renhållande tillsatser i vår bensin. Så varför finns de då ute i handeln på era mackar? Vi kan inte så att säga gå in och detaljstyra vad våra återförsäljare har i sortimentet. De är fria företagare. Allting kan man sälja med mördande reklam. Majoriteten av tillsatserna är utprovade i USA där oktanhalten ofta är lägre och kvaliteten mer varierad. Men vad säger då biltillverkarna? Vi kollade med jättarna Volvo och Saab och där är man överens. Inga tillsatser i de bilarna, någonting man till och med skriver i instruktionsböckerna. Anders Östman är kemisk expert åt Seab som importerar produkten STP. Och där har man en annan uppfattning. Verkningslösa är de inte. Det finns väldigt mycket belägg för att de har en funktion. Det finns ju flera funktioner i produkterna. De är rengörande, de är smörjande och de har diverse effekter av det där slaget. Och de är rätt väl belagda. Ja, därom tviste de lärde. Och så var det blyersättningsmedlet kalium. Hur nödvändigt är det då egentligen? Man behöver ha kalium vid de tillfällen då man kör hårt. Men om man kör lugnare körning, man bara kör in i en stad eller till och från kiosken eller någonting annat sånt här, alltså väldigt korta körningar, då är det inte lika nödvändigt med kalium. Och vare sig vi vill eller inte går vi mot kallare tider och då gör ju många bilägare som de alltid har gjort helikosprit i tanken.
det är väldigt många som häller i det här helt i onödan. Vilka bilar kan man säga att det ändå behövs fyllas på K-sprit i? Ja, det är väl möjligtvis då en gammal bil där man misstänker att det finns vatten i bensinen och där man får problem just med till exempel isbildning i förgasaren. Hur blev det nu då? Blyersättningsmedlet kalium, ja, i gammal bil vid hårdkörning. K-sprit, nej, möjligtvis i gammal bil med problem. Och vad det gäller de andra bensintillsatserna? Köp något annat istället. Något vettigt tillbehör eller köp bensin för pengarna.